det Peter som äter. God morgon. God morgon. Det är en underbar utsikt. Ja, det är en härlig morgon. Stefan Olsson, våran granne. Och sen har vi la... Ja, vi har nog alla andra grannar här ute också faktiskt. Som det ser ut som att vara. Det finns en gäng. Nu får den gå! Peppan on. Aloi. Moi. Här är fiskan också. Peppoi, seglarvänner. Ja, det här vädret är inte skönt kan jag säga. Det är röda framför oss, kan vi inte ha haft upp innan? Det var ju där vi slängde i precis, Magnus. Ja, Stefan! Ja, jag har ju en uppgift, eller två. Jag ska styra båten och se till att ni kommer hem oskadda. Och sen så ska jag se till att jag har koll på tunnorna. Bra, vad bra. Sådär, så här ser de ut. Gott är det. Det är fin också. Atom! Ja. Men vad fan gör väl det?
Alltså det är det här man gör en lördag. Det är det man gör en lördag. Känns gött, va? Den är bra. Jansa. Har vi något? Kommer? Två. Vad får jag dig? En liten hummer. Gött. Vi kollar här, jag är inte säker. Ja, men det kollar vi. Det ser tom ut. Havetslös. Det då. Har vi det, Magnus? En liten hummer. En liten hummer. Det kommer nästa grej då, om man vill inte att det ska vara en romhona. Det är det. Det ser bra ut. Så det ja. Håll i den. Ja. Nu är vi uppe. Kom till pappa. Ja. Där ska det se ut. Mange. Hörru, fiska. Gött. Ja, där får åka in bland de andra. Här har vi 200. 300 till och med. Men det är lite jävligt. Men det är ändå hummer. Ja. Det är de hummer. Ja. Det är de hummer. Men de får det här då. Det är så trevligt ut. Ja. Välkommen. Så där, så här gör man med dem. De ska i snabbt, ska de i. Thank you.
ser vi någonting som kommer från vattnet där. Men fan, det var fullt i den. Nej, det var en där. Så var det. Fan, Mange, det var en till där. Den är ingen romorna i, va? Nej. Ska jag mäta den, får vi se. Den var lite småliten. Kollar vi den. Han vill bitas. Får du sitta där när jag ska? Du måste sitta. Ska vi mäta här. Ja. Ja, en till, ja. Han har ligger lite risigt till. Vadå? Men du, fiskmåsen. Jag vet inte riktigt. Han var hungrig. Hörru, fiskmåse. Hello birdie. Lite god musik här inne också med kapten. Jävlar, kör vi. Ja. Jag har kontakt med en Tina här. Kommer Tina. Och den ser jättetom ut. Sketfiske. Ja. Mäter det snabbt och ser att den är en halv centimeter för kort. Då tar vi nästa år. Alltså, vilket fantastiskt väder. Oh, här har vi någonting. Något svart. Ja, ja. Kan du göra några torrelen då? Ser bra ut. Ja. De är rena. Oj, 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 oj. Ja, då mäter vi. Ja. Här också. Jag sitter Peter och sliter. Perfekt. Ja, krabba har vi i alla fall gott om där nu, kan jag säga. Ja, det var mycket rönnare. Ja. Nu ska vi se vad Peter kan få upp här då. Tina får vi upp i alla fall. Jajamän, det var något i den också. Ja, det. En liten svarting. Den var lite rejäl då. Ja. Och den är ren också då? Den är ren under, vad bra. Ja. Jag sa precis där att fisket har inte varit så bra, för vi har bara fått upp
Ja, det blir det ju 6 stycken blir det, va? 4 i tillbaka igen och så. Det är väl 7 nu, va? Så det är väl 7. Ja, det här var lite bra. Det är storlek på den. Ja, den var riktigt fin. Faktiskt även. Det känns bra. Ja, det är inte utan att man är lite nervös faktiskt. Men ja, ni förstår kanske varför. Men än så länge är han snäll. Behandlar varandra med respekt. Sen ska han i grytan. Jag måste ta i pummen. Så här ser den här ut. Den är svart under. Då åker de tillbaka försiktigt. Vi ses nästa år. Nej, fan. Förökar den mycket bara i stället. Storfiska här. Det är spännande. Ja, Peter han bara landar den ena efter den andra. Det är inget jättebra fiske, men det är fan bra ändå. Den är schysst. Den är fin. Alltså, det är så gott men att du behöver mäta dem. Ja, rejäla klor också. De vill möta och få... Det var helt till, frubba. Ja, grann. Ja, här var ju fint. Ja, ja. Riktigt grann. Kolla här. Hur ska det se ut? Peter, ja. Fan, du går ju från klarhet till klarhet. Ja, El Patron. Ja, El Patron. Ja, ja, det är den kepsen som skulle vara med idag. Nej, helt grönt. Vi har en stor hund med den. Ja. Den är riktigt bajtig den här. Ja. Sen den är ren ändå till. Jajamän. Ja. Den var riktigt stor jävel. Ja. Alltså nu börjar den komma fram den stora. Vi tar ut den här och så får vi... Oj, oj, oj. Ja, men det var bra. Den var fin. Jävlar. Det var bra. Ja, den var fin. Sådär. Alltså det är gott när man inte behöver mäta den. Alltså det är jobbigt när en hummerklo är ungefär i samma storlek som ens ansikte. Ja, nu är båten lite framtung. Nu har vi tagit upp våra tiner, Peter och mina tiner. Vi har försökt att få förskjuta vikten lite bakåt i alla fall. Men... Det saknas några kylor här, men vi ska vara nöjda med detta.